Skott från distans kommer. Långt utanför, långt över Kenan Hasagic som står i mål i det vitklädda gänget. Mycket bra målvakt som har varit borta under flera säsonger. Inte heller tillhört några av dem som inte velat spela med för Bosnien. Men nu har förbundskaptenen börjar få ordning på trupperna igen. Miroslav Blažević, 73-årig herre, född i Bosnien. Men har också coachat det kroatiska landslaget till ett VM-brons faktiskt i Frankrike 98. Titta på det här från Kenan Hasagic.